Introt den galna hunden. Och känsliga tittare, titta in då. Bajshästen. Kvitt, kvitt, kvitt. In i fönstret. Woohoo. Banana flip. Party! Åh, vad jag är hungrig. Nej, jag har ingen mat. Aj! Aj! Nu växer jag! Jag är Ninja mormor. Gömmer oss. Vad tar de vägen? Nej! Vilken dum människa, eller vad det är. Mår du bra? Ja, det är bra.